Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom vad menas med en ekvation. Jag brukar börja min genomgång när jag har genomgång om ekvation. Jag brukar rita eller berätta om ekvation på engelska. Och det motsvarar på engelska equation. Det hörs väl. Men på engelska, equation, det kommer från ordet equal. Det vill säga om jag har vänster led, det måste vara equal. Eller lika med. Eller så allting som jag har i vänster led, det måste vara lika. Som är höger led. Så det spelar ingen roll om jag har x till båda led. Så det måste vara lika. Jag brukar använda också den här illustrationen. Så, kanske ni känner igen gungbrädan. Så att ni kan, för att bli balans, för att bli rak den här. Så att den här blir bara blir rak. Det måste vara den här sidan lika med den här sidan. Så om jag adderar 4 där, så jag måste addera 4 där också. Subtraherar jag 9 där, jag måste subtrahera 9 där också. Det är i princip handlar om det ekvation. Ska vi titta vad bokens definition om ekvation står här. En ekvation är en likhet som består av två led, vänster led och höger led. Så om ni har inte två led, det betyder det är inte en ekvation. Så om ni har bara så här. 3x adderar med 4. Den där är inte ekvation. Den där är, vad heter den? Uttryck. Så det är inte en ekvation. Ni måste ha vänster led och höger led. Till exempel. Ja. Lösning, om vi kan avslöja det okända talet x så har vi löst ekvationen. Om vi tar bort 540 kronor från det exempel som ni har i er bok. Men lösning är den x som ni kommer att få. Och den heter också ibland root. Okej, så lösning eller root till ekvationen. Inspektionmetoden, det betyder att ni behöver inte göra den riktiga sättet att göra. Men jag ska berätta lite grann om inspektionmetoden senare. Och prövning. En prövning av en ekvation är en kontroll av att en lösning är korrekt. Så den som är bra med ekvationen, man kan testa eller pröva om man har gjort rätt. Jag ska göra det också senare. Okej, vi har här nu under check genom prövning om x är lika med 3 är en lösning till ekvationen som ni har här. 2 och 2, x är där med 9 är lika med 15. Det betyder värde på x är 3. Kan kanske ta en annan penna där. Så värde på x är 3, så om du har 2 multiplicerar med x är där med 9 är lika med 15. Det är en fråga, så jag skriver frågetecken där. När x är 3. 2 multiplicerar med 3. Addera med 9. Är det lika med 15? Frågetecken fortfarande. Är x är lika med 9. Är lika med 15. Så ser ni redan att 15 är lika med 15. Då svaret här är ja. Här nu då. 4 multiplicerar med 3. Addera med 11. Är lika med 27. Subtraherar med 3. Det frågetecken fortfarande. Så har vi 12 adder med 11 är lika med 24. Det fortfarande frågetecken. Så har vi 23 är inte lika med 24. Det vill säga vänster led är inte lika med höger led. Det svaret är nej. Även så nära mina elever ibland. Men det är bara 0,001
skillnaden. Ja, de är fortfarande inte lika. De måste vara lika för att det kallas rot eller lösning. Ska vi titta på inspektionsmetoden. Inspektionsmetoden är ett sätt att göra med våra hjärna på något sätt. Här kan man lösa den här på bättre sätt, men med inspektionsmetoden betyder så här. Den här, hela den här, ska vara 27. Så är 27 är lika med 27. Jag kan börja med den. Men jag har 3 där. Så jag måste ha 3 multiplicera med någonting. Ska vara 27. Vad blir det någonting där då? Då är det 9. Så 3 multiplicera med 9 är 27. Och så har jag x addera med 1 är lika med 9. Och så den här. Som jag gör här nu. Jag sätter in en ruta. Det vill säga x är lika med 8. Så om vi tittar på, om vi gör prövning nu då, så har vi 3. I parentes, multiplicera med parentes då. 8 addera med 9. Är det lika med 27 då? Nej. Addera med 1 ska det vara. Förlåt. Men där är 1, inte 9. Så har vi 3 multiplicera med 9. Parentes först. Är det lika med 27? Då har vi 27. Är lika med 27. Okej, ska vi titta på B här. B. Så har vi 8 dividerat med. Jag ska börja med som jag började innan. Det ska vara 2 är lika med 2. Alltså vänster led är lika med höger led. Det ska vara 2 är lika med 2. Men 8 dividerat med någonting ska vara 2. Och då vet vi att det ska vara 4. Så den här nämnaren ska vara 4. Så x sätter här med 3 är lika med 4. Då har vi x är lika med 7. Därför att 7 minus 3 är lika med 4. Mm. Ska jag göra prövning då? Så har vi 8 dividerat med 7. Så 3 med 3 är lika med 2. Så 8 dividerat med 4 är lika med 2. Just det. Så har vi 2 är lika med 2. Då hade vi rätt att x är lika med 7 där. Och x är lika med 8 där. Så jag hoppas att den här inspektionsmetoden förekommer ibland på nationalprov. Delen utan miniräknare. Så det är bra att kunna den här inspektionsmetoden och prövning. Och lösa uppgifterna i boken. Och om ni tycker att det är för svårt, så kom tillbaka. Jag kommer att göra alla uppgifter i boken. Även de enklaste och de svåraste naturligtvis. Vi ses då.